Sverigedemokraternas ungdomsförbund har en ny ordförande, Denise Westerberg, och hon har nu skrivit och publicerat en debattartikel i Expressen som jag tänkte att vi ska kolla närmare på. Klipppasset för alla som inte anpassar sig. Låter bra. <laughs> Men vad betyder det egentligen? Låt oss läsa igenom och se vad hon säger. Den som inte anpassar sig till vårt samhälles demokratiska principer ska inte ha rätt att behålla sitt medborgarskap. Om man inte delar de svenska värderingarna är Sverige inte rätt land att kalla sitt hem, skriver Denise Westerberg. Och här skulle man ju då såklart kunna invända och liksom fråga demokratiska principer etc. Jag förstår vad man vill göra och jag antar, låt oss kolla längre ner i texten, men jag antar att Denise inte menar att svenskar alltså de som är svenskar på riktigt, det som en del kallar för etniska svenskar, att de skulle kunna förlora sitt medborgarskap om de inte delar de demokratiska principerna. Jag antar, utan att ha läst längre i texten, för det gör vi tillsammans snart, att hon menar människor som har fått medborgarskap, inte vid födseln, utan då i cornflakes Vi läser. Sverige har allt för länge präglats av en naiv och överdrivet generös migrationspolitik. Ja. Idag ser vi konsekvenserna med ökande kriminalitet, parallellsamhällen och en islamism som breder ut sig i hela vårt samhälle. Ja. Trots att problemen varit tydliga under lång tid så har flera partier ändå valt att blunda för omfattningen. Det har i sin tur medfört att åtgärder som borde ha genomförts för flera decennier sedan ännu inte finns på plats. Bra. Även om partierna nu gör stora förändringar så är stegen som hittills tagit långt ifrån tillräckliga. Bra. Jag sitter bara och hyllar henne här nu, men än så länge håller jag med om allt. Nu är det dags att vidta än mer långtgående åtgärder. Det räcker inte att bara skärpa reglerna för att bevilja nya medborgarskap. Vi måste också ha möjligheten att återkalla medborgarskap för de som inte respekterar Sveriges lagar och värderingar. Ja, än så länge så säger jag inte emot så tillvida att det inte nu svenska nationalister plötsligt börjar förlora sina medborgarskap för att man inte delar någon typ av demokratiska värderingar om HBTQ eller vad det nu är. Men som sagt, jag ska inte liksom misstolka mig flit. Vi får se. Ett svenskt medborgarskap är betydligt mer, mycket mer än bara ett papper. Det är ett privilegium som kräver ansvar och stolthet. Rättelse. Det borde vara. Det borde vara mer än eh, bara ett papper. Att vara svensk medborgare bör vara ett privilegium som kräver ansvar och stolthet. Jag håller med. Tyvärr idag så är det bara ett papper. Det är ett pass, det är en biljett för människor som antingen vill ha fri tillgång till svensk välfärd eller för att lättare kunna resa i världen och så vidare. Så att, men, men absolut, som princip så ska det vara mer än bara ett papper, ett privilegium som kräver ansvar och stolthet. Den som vägrar anpassa sig till svenska samhället genom att exempelvis inte lära sig språket, undvika arbete eller på annat sätt förhindra sin assimilation ska inte ha rätt att behålla sitt medborgarskap. Ja, det är en, en absolut rimlig åsikt. Vi kan inte längre acceptera att människor utnyttjar vårt välfärdssystem utan att själva bidra till samhället, eller att man vägrar följa vårt lands mest grundläggande värderingar, såsom att män och kvinnor är lika mycket värda samt att pojkar och flickor ska ha samma rättigheter och möjligheter till ett fritt liv. Jag tycker inte att det är det, liksom det som definierar eh, att vara eh, svensk eller svenska värderingar. Eh, men eh, i grunden, och som jag säger, långt innan feminismen, eh, långt innan liksom, det moderna samhället, så hade vi nordbor en, en ovan, liksom för resten av världen ovanligt jämlik syn. Eh, och vi har alltid, genom historien värderat kvinnor väldigt högt och så vidare. Om man jämför det med många andra samhällen. Så att man, kan, man kan argumentera för att det är en svensk, en svensk värdering. Och jag förstår också varför Denise tar det här som exempel. För att det hon riktar in sig på är såklart, det är ju framförallt muslimer som har fått medborgarskap i Sverige, men som Ja, helt enkelt genom att fortsätta leva som muslimer inte kan nå upp till det här. Så det är ett sätt att kunna sätta press på dem. Ett positivt steg är att TD-partierna redan arbetar med att möjliggöra återkallande av medborgarskap som beviljas på felaktiga grunder. Detta bör även utökas för att gälla de som inte uppfyller kraven på språkinlärning eller aktiv delaktighet i arbetslivet. Ja, alltså... Det är ju så här att de här medborgarskapen skulle aldrig ha delats ut från början. Nu har de gjort det och då de måste ju lagar och regler anpassas efter det. För att Generellt sett så kan vi inte ha ett system där vi delar ut medborgarskap med ena handen och sen med andra handen säger vi att nu är du arbetslös, nu tar vi det ifrån dig. Men om det är den här typen av lagar och regler som måste på plats för att kunna ta tillbaka medborgarskap från de som inte bör vara medborgare, så visst. Låt, låt det då vara så, låt oss göra på det sättet. För att Här eh, gäller det att hitta, hitta lösningar helt enkelt. De som dessutom återvänder till sina hemländer för att semestra trots att de påstått sig ha flytt från krig eller förföljelse ska omedelbart förlora sina medborgarskap. Om ett land är säkert nog för semester är det också säkert nog för återvändande. Helt rätt och riktigt. Återigen, de här människorna skulle aldrig blivit medborgare, nu är de det. Och, eh, Sverige behöver avveckla mångkulturen, Sverige behöver återbli bli svenskt. Eh, och, eh, här kan man ju få väldigt tydligt en tydlig indikation på vilka som är ointresserade av att assimileras eh, in i Sverige, vilket ju är Sverigedemokraternas eh, politik. Och Därmed kan man eh, dra tillbaka medborgarskap för de här personerna. Det, det är en rad uppsättningar och regler som är lite konstiga. Så här, ja, men Du kan bli medborgare och sen kan vi ta tillbaka det. Men vi måste göra så. Det är inte så det borde fungera. Men landet har misskötts under så oerhört lång tid. Och Politiker har delat ut medborgarskap till människor som aldrig skulle bli svenska medborgare. Och Då måste man införa den här typen av konstiga lagar och regler. Sen hoppas jag i framtiden att vi och väldigt snart slutar dela ut medborgarskap till människor som varken kan eller vill bli en del av den svenska folkgemenskapen. Skriver vidare, vi ser även hur hederskultur och förtryckande värderingar fortsätter att prägla vissa invandrargrupper. Detta är fullständigt oacceptabelt. Den som inte anpassar sig till vårt samhälles demokratiska principer ska inte ha rätt att behålla sitt medborgarskap. Om man inte delar de svenska värderingarna och inte har som ambition att göra det är Sverige inte rätt land att kalla sitt hem. Jag säger återigen, och Jag vet inte varför hon utelämnar detta, för det, det, och det är väl kanske implicit. Men det här, den här typen av formuleringar, om man inte då också lägger till att det gäller människor eh, som inte är svenskar, alltså etniska svenskar, då blir den här formuleringen väldigt farlig plötsligt. För då börjar man säga att eh, din, din politiska övertygelse, din religiösa övertygelse står i strid med makten just nu och då kan vi ta ditt medborgarskap. Och Här har ju Sverigedemokraterna ett problem för man kan inte riktigt prata om etnicitet och liksom vikten av det. Utan man måste göra de här krumbukterna. Så att, jag tycker att det här är bra eh, att Ungsvenskarna då, eh, liksom går på i det här och det är deras roll att, att eh, liksom vara så att säga radikalare än, än moderpartiet. Men, eh, det saknas ett lager här av tydlighet och där är man bakbunden av liksom, till viss del politisk korrekthet, öppen svenskhet och så vidare. Avslutningen då. Sverige står nu inför ett avgörande vägval. Antingen fortsätter vi på den inslagna vägen där det oansvarigt beteende tolereras eller så inför vi en tydlig koppling mellan medborgarskap och ansvar. Ungsvenskarna är redo att göra det som krävs för att säkra Sveriges framtid. Och eh, som sagt, bra, bättre retorik eh, än vad man har hört från SD på länge. Det här är ju då ungdomsförbunden. Och tydlighet bara, tydlighet. För jag, och jag, jag, jag tänker inte misstolka Denise i onödan. Jag förstår vad hon menar. Men i politisk kommunikation och framför allt sånt som med tiden ska lägga till grund för eh, juridiken så behövs precision. Eh, och Då måste vi börja prata om etnicitet, och måste vi börja prata om folk. Det som Denise nämner här är faktiskt någonting som eh, min vän Magnus Söderman tar upp i sin nya bok, en ny stridsskrift på 80 sidor. Den här är på väg från tryckeriet i detta nu. Och Den går att förbeställa och om man förbeställer den innan 1 november så bjuder vi på frakten. Och den första upplagan är nästan slutsåld nu. Men här går jag han igenom då, hur vi har hamnat där vi är nu, alltså bakgrunden och så vidare. Men också då vägen framåt. Och Den här assimileringen som Sverigedemokraterna talar om, den finns med här. Det är det sista steget. Ja, segregera, internera, re deportera, repatriera, assimilera. Och det som är så bra med den här stridsskriften ifrån Magnus Söderman, det är att det, den kan vara en introduktion för människor som inte riktigt har förstått problemen, för man går igenom bakgrunden, hur har vi hamnat där? Men den är också en fördjupning för dig som redan förstår det. Och framförallt så är det inte bara gnäll utan det är lösningar. Jag lägger en länk här nedanför någonstans så att du kan beställa boken. Annars går du in på fria-svenskar.se så hittar du den där och så kan du vara med och förbeställa och ta del av första upplagan. Vad tycker du om Denis Westerbergs debattartikel? Ungsvenskarnas. Lämna gärna en kommentar. Glöm inte att följa vår kanal, glöm inte att prenumerera och så vidare och titta på våra direktsändningar på tisdagar, lyssna på vår podd på fredagar och dela med dig av det här till dina vänner. Tack för din uppmärksamhet.